I nuläget så har alla som sökt den här skolan kommit in. Men det är ju ingenting jag kan lova eftersom att antagningen alltid sker efter vilket meritpoäng du har. Så det jag kan skicka med är att se till så att du pluggar så mycket du kan i årskurs 9 och får så högt meritvärde som möjligt, så kommer du ha goda chanser att komma in. Och när du söker till skolan så gör du det via antagningen här i Jönköping. Och har du frågor så får du gärna kontakta oss.